mig nu, din galna tresidiga... Va? Vad är det här för ställe? Vi möts igen någonstans, någon gång. Har en saknad som vi känt blir till en sång. Var är jag? Du är i takvåningssviten, grabben. Högst upp i pyramiden. Ta något att dricka och känn dig som hemma. Vet du att den här soffan är gjord av levande människoskinn? Säg som det är, Cypher.